Uppgift 8. Och jag hoppas att vi kan göra också med uppgift 9 då. Ja, men vi får se. Ah, jag tror inte det. Det blir för långt. Okej, visa att 9x minus x upp till 3 kan skrivas som en produkt av tre faktorer. Ska vi titta? 9x minus x upp till 3. Just nu har vi x till båda, så ska vi ta ut den. X, förlåt. Den som är kvar inne är 9 minus x upp till 2. Men 9 är en kvadrat och x upp till 2 också och minus emellan, så har vi en omvänd konjugatregel. Nej, förlåt. 3 plus x. Ja, den är klart redan. Det får vara.